발표는 영화를 베스트 영화를 정상에 이어서 아마도 도마스라고는 멋있어. 그래서 생년은 예를 드리면서 노아 영화가 하면서 도마스라의 한편 아들과 도마스의 사우디 헬렌서 도마스 엑스 엑스 노마 없다 아마 엑스 아스 我们要演李小白老师的，我们要演李小白老师的。李小白，我们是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 演李小白老师的。李小
Nikola Novakovic och Maria Hammer möts. Vänner är Rattari Herosov. En annan vilja tjena kommer och Johan Tysk. Så har vi finnit Liani av Atlan och hette svaren till Sattna och Elgirande FN-finalen i kvinnokampingarna i Midtland. Drott och KIF. Drott och vann fyra finalerna greit 3-0. 25-20, 25-21 och 25-20. Men det är det efter Elgir. Vinner KIF ända listan så ska vi spela ett gott sätt. Vi har ett eget sätt här spalt vi är på 15 här allt för outgörst. Så om det vinner drottor så släpper han undan med att spela till gott sätt. Så färdar vi igång, tar vi Petra Hansen och vi servar första bulten i Jessendestnål. Anna Hansen är Jan Sparsia, väl till Jemotia Ranvadam, Elisabeth Olsen för handa Böttmuron. Vattrar till Elisabeth Olsen, resa för Rena Smarsche som blir blocka. KF, ända Bötten i spelet. Trotter, en trycker Bötten här, första Bötten Dessnån. Och han lever en. Reda Ranvadam. Slär väl, men allt jag fyr akkurat ut. Här ger han fyra nägrar centimeter ut av backlinjerna. Utan man ser att Drottor tar första stiget i Jesu finalen. 1-0 till Drott. Petra Hansen att reserva. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Slär han och han fyr ut. 1-1. Da Gudrun Johansen serva för KF. Anna Hansen tycker mot den. Det slår sig inte för mottäckning här. Slär han så väl. Den pitch mot den av AD. Och så Elisabeth Olsen av vinstra kanten. Slär han kvart. Ja, han får ha showa backlinna. Det är en smitt matchen som jag tar om man ifrån. Möjliga värden 8-4. Lugga Meitcher. KIF tekes 9-2-1. Gulli Johansson servar efter. Goal serva. Goal tog han kippen på en av en i rum. Att det är KIF hållna, men det får inte. Han ser drivbjönda balken här. Så snär Helga Nordendal Atalia. Och får inte hintiga som balken hon inne. Så det är KIF som nu har vår Laszlo at Vejsti, 8-3-1. Og at det går med Johansson. Og at det er en god serva fra Njæsne. Trusta Drott. Iris Kirske. Sier han om. Anna Hansen. Slevel. Og han som bøtter med 10-20 galve. Eidi Hansen. Vær nødde her, men er han ikke opp fra Arne med 10-20 galve. 2-3. KF 8 vid 1-0. Anna Hansen att serva för Drott. Var
vi har matchat oss sen han dom du matte första för Liverpool KF och han passade ju från Hugo Bertal för det här backlinen 4-2 till KF Firefighter från Helge Nordendal som annars är en likla spelare som brått ju i fyra finalen vann Nekva Baltar fyra där spelare vid Nekva Rönton nu ser vi alltså Elisabeth Olsen Eidi Hansen trottet för Tidsmåde Elsa Nilsen så är det KF Ramadan Och KF minkar här är Stia Månen nu 3-4 Johan Johannesson till sitt dröjer att serva Och här som är roa för och längt där gör han KIF spelaren är läsat av och för längre centimeter utom backlinna så KIF att dra av i 2-5-3 så är det Iris Kyrsky vi får serva för det dig och för nätet Han följer med det, 4-5. Så Helga Nordendal har servat 4-drott. Servat i serra väl och i fyra finalen skurrits det. Så är det snyggt att serva för henne. Och Esa för ettaste. Mycklen Gorun Johansson och Soleil Paulsen Amine. Soleil är största som bött någon av fyra golvet 6-4 till KIF så är det Ranva Dam för KIF Soldier Henriksen för Johansson för Fedrasson så är det Eddie Hansen för alltid mot jag och Lipo innan jag drottade till Barbara Paulsen och det är så KIF fattar Eddie slär harskt Och här så får det inte fattra. Välslige av Eri Hansen. Och så var det Destren unger än. Men mot det som sa från KIF i fyra finalen så tidigare större i alla förra gången. Och löten är vara månader bättre upplagt där än det var att ta. Liksom inte det är samma att ska sälja alla spelarna och köra dem om. Men det får det avgörst. Flera backar och resten är klara här vid blotchen om. Så Leif Holsen uppe här och blockar. Så är KIF 8 vid 4 styr. Vattor Ramadan. Fin serva för henne. Det är Anna Hansen. Så Leif vill blocka. Och drottet för KIF är inte färdig här som. Drottet är ju spel för att drottet. 5-8. Det är Elsa Nilsen för att serva för drott. Med all serva och ner en serie bra serva. Eddie Hansen slår i blotchen. Men drott är för fäder av honom. Anna Hansen kommer ner. Här lyckas lyska bösten på minheten. Ramadan. KF 1-3. Eddie Hansen blir blockad. Han kommer ur att röra drottarhållarna. Så är det Anna Hansen. Det är slivet, men det är väl måltidskedja av Ramadan. Goda bostad vi där här. Åh, superslä här från Anno Hansen. Vinkar till 6-8. Elsa Nilsen. Eddie Hansen med smashen om. Ser jag väl på den nya här av Barbara Paulsen. Leaper innan tjena och drottet. Så kan drottet bli drottet. Anna Hansen. Ja, jag färna färdras ner. Det gör jag där. Soldier Henriksen sen till handen i rumletten. Det blir Elisabeth Olsen med smashen om. Och jag halter han teker nu i. Är hållna tja, leper innan tja, drottet och Barbaro Paulsen. Det gör han 96 till KIF. Här som bättre
hegge nok færre ut Rokknevik. Må valde med den færre. Eiri Hansen, server. Så det nekva nedre fra backlinjen da, server. Men det fryser han kjenner vi. Kjærte Rasenbotten inn, og nei, han ute. 26 til drott, og så... Nei, han ikke da vil be om timeout, men nei, 26 til KF. Så ikke at det at Eiri Hansen, han ganske kjærte. Han utført 30 meter fra backlinjen da, server. Så var fina. Och sen går så va. Det är Elsie här, Elsie Nilsson. Så jag får förbas nu matter. För vi då nu, där är Anna Hansen. Och slår han golvet. Shay Tucho. Bara ju kan ta det chans. Drottet spalte en gående styr i fyrfinalen Anna Hansen og Elsa Nilsen. Det er resten av tuttninger med ikke at få til vel vi i dag. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Kjørtje Mier, der vil ramme av dem. Og så styr i strottet her, men de vakker på hånda ballen i spil. Nei, det gjør det ikke. Ja, hun irer seg Elsa Nilsen, han tar skallen. Få iver innholden etter. Men det blir KF i tekstet, det er 8-11 og Shea. Så det Soli Poulsen i preserva. Poulserva. Spennende Hansen. Og slær vel. Bakteren teker vi. Hanten av Ramadan. Og fyrer ut. 8-11. Petra Hansen, just klara. Första händan till A.D. Hansen. Tack till Lyra Barbara Paulsen. Lyckor in och trötte. Tack till A.D. Hansen. Och hälsa för en nätet. Så är det bara två steg i månaden. Mucho Etlevo. Petra Hansen, hon stämmer klar efter. Serva nu. Och serva från henne. Elisabeth Olsen. Anna Hansen. Ramadan. Och en god mot dig i hälsa för. 12-0 till KF. Oren Johansson stämmer klara serva för KF. Tacka Nordendal och Hassan fixar fullkomliga tjärna. 13-0 till KF. Och det är inte det jag aldrig har hört till en välspalt och bäster, men det är till ägda drottor som ger flest och mest utgärna. Jag vill driva KF några återbäster i alldeles. Men här tackar vi så ett. Trottor, lycka till 2013. Anna Hansen för Roman med att serva. Gudrun Johansson till front, där vi är i skridsky för henne rum. Väl slige här är Elson Nilsson, 11-13. Här så vi där snö skurrus där att Drottor tar kommer kött vänta en sätta det var rätt för alltid första sätt någon 86 ända och så vi smyger kvar i FA 25 och touch och här service så kanske är rakost här i gång till så Drottor nu är bara ett steg om under 12-13 service från Anna Hansen. Tränk av serva från henne. Jag kommer först fri bättre av Drottor-Holvena. Det är Helga Bardendal. Blocken teker färgen av Hasse-Smashnon. Ramadan. Oh, här kommer det utroligare. Drottor-spelare nu. Det är en enda fyra döm. Jo, men att här
Ja, det råder seg selv ut i trotleggere og mest som farerer steg i rom. 12-14. Eller 14-12 er det til KF, Elisabeth Olsen. Og blokker fri her til KF. Ikke så. Og her er det, ja, nok så heppner alt her KF. Lokkespilleren er helt ikke klarer. Eller Iris Kirske er ferdende av bøtten i rom. 15-12 til KF. Elisabeth Olsen til Reier Aserva. Anna Hansen. Åh, får det fædres ned. Nei, det får det ikke. 13-15. Så er det nummer 1, Johan Johansen, som har dratt i server. Full server for henne. Eddie Hansen, slår vel. Dratt fra fædre Anna Hansen. Åh, at det ser jeg der, sier jeg. Flott ut først, ja. Anna Hansen. Ett steg måne, 14-15. Johan Johansen. Och om det kan träna nästan hålla att göra nästa service, men drottor från Fältrano. Då vinner Häntan, Thatcher, drottor. Vi har alltid att det är Iris Kirske som är här uppe. Och sista botten är i galva. 16-14 till KF. Iris Kirske vid botten där. Och världsplatsen är färdig ut, men tar väljas att täcka han. Ramadan. Vi blockar. Men drottar KF från Fältrano natter. Elisabeth Olsson slår han. Välkom ny här av Anna Hansen. Hur det går hända. Det är Ramadan. Åh, det är stort om det väl. Det är väl stiga. Ett stiga måne. 15-16. Så Helga Nordendal. Men nå, sterske server noen tja drottet av server nå. Det er server fra henne. Eddie Hansen forhandler noen igjen bakkersleie, så kan drottet bli opp her. Her er Elsa Nilsen i slene rom. Eddie Hansen kommer her. Elsa Nilsen ender fra treet. Lokka. Og ser det vel, vers 4 her, ja. KF. Som nu råta Seychan-Fintan. Danvatan. Och så är det för KF. Solger Henriksen slär. Bruksla-domarna. Och det är halvtid i Bruksla för en nedfejl mot KF. Det är en teknisk fejl i att vara med ett livsak. Attor Aitsti Amone. 16-16. Så tror jag drottor kan jauna här. Elsa Nilsen. Och han får ut. Han får ut. Lycka vi av här som drottoren tog i. Ja, nej, det är Geran. Det är Geran. Domaren säger att jag säger att han lycka vi. Men drottoren här var tidigare i. Nummer 20 till KF. Elisabeth Olsen av er ut. Akkurat. Inte att flytta sig undan. Men det är i sista mötet skulle tagga till här. Det är inte 16-18 och Hallo mein ja, der Sage Sage. Und so ist da Archon Sage on Keel Drott. Was nur Elektron ska tala vad ni hört nu här stämt oss inte rätt men står är Archon Sage on Keel Drott. Och Motorgun kör Ramadan kickar nu då Drott och i fyra steg här kan ju åtta Luichan Sage on. Tid. Godt spalt, Tid. Det må nå det bedre enn høstdagen. Ordelig godt. Vi må få fæta møttukken atter, ok? Få at det er fremme atter. Og om akkurat fyrir rom, der vi ser vi ut, det er bedre enn at det er færre atter av 5 meter tjokken. Minne til Annas lærer ute nå.
Vi må få blotchen opp, vi må dekka mellom 1 og 6. Vi kan ikke vinne alle bøltene om mellom her på 1. Ok? Så dekka til øke blokkeren ved alle virlige. Og linjen, stittler den ut av 6, ut av 1 her plasset. Ja, det tar ikke skinn. Nei, så stittler jeg her. Kom nå, kom! Ja, tveisti Amona. Drottur 8, Nujjan Sejjan, Elsa Nilsen servar. Hon servar väl, servar väl. 20 Sejjan till Drott, vi såg flera av hälsan serven från Skurisnia. Det här färgar som oftast, det är få centimeter på ledkanten och så dökar där nere i golvet. Och Kjolten kan jag spela en välbyte auto så är det där förra för sera trok att ta modus på botten. Det är så jag vill efter det här. Anna Hansen. Eiri Hansen. Sera vi alls lige. KF sverar efter. Filipen ser att de förra hon. Och Achan Tjoho. Så Eiri Hansen har serva för KF. Gå serva. Får den upp till Anna Hansen. Tegera där. Hon slär väl. Alltså nu väl mot här och Gunn Zachariasen som kommer in. Mutchen Lee från Tja KF och här är Elisabeth Olsen som snärbast nu golvet. Ett steg av månen, nu i chans 20. En rådlig finale har vi då haft här till. Vi ska se att varför att Sting Gavis ner sett någon. Ja, som för ut, Jan Läger, 20-20. Och så blir Drottor om timeout. Det är bara fortsätta. Alltså det är inte att det är inte fejlet typ så. Han är en att jag spelar med och nu. Och då är det att vi kunde inte, vi får inte inte åt att vissa här själva. Ja, det är spännande när du sitter på. Jaunlegger 2-2. Eiri Hansen at serva fyrir KF. Vi er altså i fyrsta setet, er det vi har sett spennande set. Vel spalta eisne av Bam og Leon. Men så kan hendri her. Vi kommer Anna Hansen. Og slær vi all 21-20 til Drott. Soldier Henriksen, Lise Bergen kör dropp det av servan. Först där enda bulten, det är Eddie Hansen. Så kan Drottor komma ut, här blir Atter Anna Hansen. Och han slänger golvet, om vi är splatschen. 22-22. Ett störst kort att spela på i lötene tja Drottor. Blocka på ett tid om. Kör du ut och blocka här. Okej? Nu, en bult. Massa bult. Så är det inte längre nu. Nej, så tvär. Ja, så tvär. Tvärra block, ja. Nej, bär det här och spela nästa bult här ute. Okej? Kom så! Okej! Drottor efter Tidjolästerna, Louis Tvajmon Stion, 22-20, Anna Hansen avgörs tvär bultar av det. Fyra skjuta. Soldier Henriksen har servat nu. Petr KF nu. Hitta Solnej, Paulsen. Icke har finnit sådana kvig i spel här till, allt igen. Spassen har kört med Lina. Väl slier, men KF har fädrat honom.
Så det Anna Hansen langs sitt kjermen tek den 3 år, ja. Det gjør hun, det ser lykke ut, ja, det gjør hun. Sige Baltner, ja, som Anna Hansen slår hjem for trått. Og nå er det råta 3-20-20. Utskifting av KIF-linjen. En kjermen Tartus, Sigurd Bjørnstøtter ut for Ranvadam. Først vil vi sitte Tartus av Vettelen, ja. Nummer 5 kommer ned. Så det klarar sig bättre efter Soldier Henriksen drottar åt 3-20 och här så för och längt över allt och längt 1-20 3-20. Solle Paulsen serva och hon ska komma med nöjd från kvalitet serva nu om KF ska hänga i här i första setet. Han tar det go. Det är Brandon Hansen. Snicker så mycket attalia, men han lyckas väl för att slia öliga väl. KF strys där. Så är det Drotter. Atter Anna Hansen. Hesa för att de blockar. Drotter kan röna ena från träd. Atter Anna Hansen till hon. Nu ska jag utgöra bultarna för KF-förlötene. Och dubbelslä från Elisabeth Olsen. Det är en äcklig kärlig touchpunk. Men så har det som kan hända. Hætten hér, fingarni blúa vatnur að svætta, sett boltar til drott og það verður Petra Hansen og í fyrir að serva. Elisabeth Olsen, fælis í rom og svo við Bruxla og það mestur að drottur hefur vonni fyrsta setti 5-20-1-20. Thank you.
Ja, så kommer Aline inn i travetlen. Drottur 8-1-0. Hun et sere underholdende første set, 25-21, KIF. Det 8, en stor parst av setten hun. Men så så vi drott litt av sitt spill. Så hva skal jeg selge? Anna Hansen, kanten til drott i avgjøret Nekva Baltar. Så er det eisen til at vi drott i Tablo av vi, og Tablo av vi, og ta ut der i traska, man må sige. For det sitter seg fire sekunder for fett fra Ølja Nekva Baltar, og det blir herst til målstolinen. Her blir vi så nødt sett, Gorun Johansen server. Anna Hansen. Jan Madam. Den kvar Jeffrey Nas Jatterer. Lisabeth Olsen. Väl sliv, men Eisner väl tidigt mot er av Liprincha och drottet Barbara Paulsen. Väl fänka här, Eisner. Väl Evi Hansen. Så är det Maria. Han med matrass i fem rum. Helga Nordendal. Det er en sikker balter her, første balteren, og i øren setter. Maria Matras, fan i rom. Vi har så Anna Hansen. Ramadam tenker mot her. Ramadam matter. Og så vinner KIF-balten. Underhandlende balter vi finner her. 1-0 til KIF. Atter Gorun Johansen. Och så var fräna. 3-0 KIF. Men alltså, Bailin och Chenna Sövna, vi ska få åter till den fjärde distansen så halvtid att KIF där och åtta i för en enda set då ända vi tappar åt. Och det var där ice nu i första setet men i hästen distansen så. Detta kan köpa ut dast. Elisabeth Olsen här. Alltså bara lite öl och tal igen ungefär fjärde honom. Helga Nordendal. Och Asen får ut 3-0 till KIF. Så är drottet till Rajar vinnare i utköpning. En kämmer nummer 6, Betty A. Ellensgård utför nummer 2, Helga Nordendal. Gorun Johansson. Anna Hansen. Sätter Maria Matras. Åh, slik ett hatt. Och färrande spel. Ramadam. Och så, kan så. Jag har alltid skuldat vid dömt för nätfiler. Barbara Paulsen tänker väl och vill ju i nätet. Jag syns att de har mycket. Men lycka mycket. KIF tänker att man stiger. 4-0 KIF. Det är Gorun Johansson server. Vi har satt för en längd. 1-4. Anna Hansen server för drott. Ramadam. Där slår jag Elsa Nilsen. Kan jag färsa färsa honom? Elisabeth Olsen. Vartor är det Elsa Nilsen där. Vartor är det där fyret där det är. Så Ramadam. Som är väl upp och snäppat i golvet. 5-1. Nummer 20. Elisabeth Olsen och serva för KIF. Sannelsen slår väl, men tar i hjärlötena. Jag tror att det är tutsch för ett samma bulten, men får han sig spela och lugga väl. Betty A. Andersen bulten för nätet. Betty A. Ellensgård. 6-1. Så spel vi gärna. Alltså det är okej som du gör. Det är bara
Ja, trottur att han fyrir vi fem stegjån och ja, det var stvärd att här kom det sakta spöjta och sier Esten Lund kan kaka en bak i sen och arbetar upp ninn att vi har till sättet. Men det är KF som är undan vind här. Vi har sett det, har vi bruk för det. Tappt och fyrsta sättet 1-25 och kan sier domarna vi har snutet till väran 2-6. Johan Johansson och serva för trott. Och serva. Och spasje från Eiri Hansen för allt och längt för Ystorstor. 3-6. Johan Johansson serva. Och Jimmy Ramadam. Rastig, men resten är väl mot inte. Maria Matas här. Ramadan. Där får Fältra näck från ner, trottor. Hälsa vinst och stända med rum. Nu kommer Eri Hansen. Och blocka. Ramadan. Och så vinner där han. Ska sinter av Michelin Givria. Trottor håller med kvarskåltäkande basten. Tjej tror ju till KF. Iris Kyrske för Romanet Bartno. Elsa Nilsen. Och här som Bartno för Rot. Med Blatchen. Drottor teker stiga. Fyra tjej. Betty A. Ellen skår server. Eddie Hansen. Så drottor. Flott slig här av Elsa Nilsen. Fem tjej och Hattie Jensen kanske till. Så man ska vinna bulten där. Jensen sett någon. Hattie är kanske att här häva Torra Majra. Här ska vi första sett någon drottor. Kantan är tjata emot. Här slåa, där slåa harst. Det är Edna Stadja och KF. Jag spelar uppdraget med Mina till Solveig Poulsen. Inte så jag till att det är här till dess någon. Jag kommer finna en tvärbult där hon över Outdoorstar boar Solveig. 8-5 till KF framåt Damserver. Och Soldier Henriksen. KF är kämtra bulten någon. Så regnar där om att höra Hesa förstånd och där fyra och blocka Solveig Poulsen. Gamla Damm sänder händan i rumnätet. Så kommer Drottor här. Alltså förut. 25 till Kajer. Gamla Damm klarar servatter. Väl servat. Det är sånt attalia så Elsa Nilsen. Jag ser domaren redan inne. Nej, han ser akkurat ut. Det är så väl att stövan är tjejligt. Det är sex matcher. Sex matcher. Eddie Hansen släntan. Så kommer Drottor här. Anna Hansen. Jag stiger med nästan väl måltid här av Marie Matas. Hansen. Efter en god måltöka. Hansen lyckas inte löje och jag kunde ramma ganska helt av allt att Kurt Backers löje sentar han tryck i rum. Drottor teker stiger, Shane Lucho. Och han passerar han från Elsa Nilsen för och längt. Touch och shade till Kajer. Eddie Hansen. Sticks att här tja. Hever han och tja. Droppe. Peter Hansen i halvtid och nattar kvar i andra bulten. Iver om det heter men. Ja, jag slattar om större tjänar. Kajer tycker stiga. Ett och tjej. Elisabeth Olsen.
Och snöjt där attlar. Och en kontrollerar av släge. Där vann tack Jean. Det är sånt där kraftig hasson. Men det gäller helt enkelt att styra Ekmestia. 12-tjej till KF. Utskiftning av drottor Linon ut för Petra Hansen. Och inkommer Christiana Morrison till alltså en hevare inför en hevare. Och serva här från Gudrun Johansson. Trusta drottor Linon. Så är det sannolikt nästa fyra kvarier här, men KF är så bra för nivån. Så det är drottor. Soldier Henriksen gör en gåvåsläge. 8-12. Soldier, Lishy Barnes och Drottor för att serva nu. Elisabeth Olsen. Ah, jag ser rätt nästa inte. Drottor tycker att stiga träd. 9-12. Och Soldier som behöver serva väl för att vända ena för träd. Det är en fin serva för henne. Soler Paulsen för en gång. Kan du drottor så här. Sen har vi rumliga fingerslag, men här är missioning av KF-halvande. Och så kicksar det till Anno Hansen. Ja, han ser blir under att klara bättre. 12-0. 13-0 är det till KF. Soler Paulsen server. Anno Hansen. Elisabeth Olsen. Och om man vinner den där, men helt enkelt får han att göra där. Om han sätter mig ner, välslige. Just nu väl, teacher mot det. AV var då. Hansen. Så drottor här. Utifrån Anna Hansen. Och blocka. Drottor fram och lägga träd. Attor Anna. Elisabeth Olsen. Det ser domaren Ranni Rote. Ranni Rote, drottor, spelar henne i motmälla. Jag vet inte om det vill göra via Bafton och Tichu i blotchen. Det vet jag inte, men... Men jag ser domaren nu att jag hever han inte. Den har vi gängat, jag sa inte. Och så är det gott först till drott för att motmälla. Lite stäcker i mig en andra domare någon för Orja domare på Orja. Dramatici här. Stövan första mutcho till KF. Vi färre igång datter. Soli Paulsen klara serva. Åh, han slickar inte så väl till Anna Hansen att slå. Men klara att han åker väl annars. Nu klarar det alla bästa med Jatten Anna. Det är KF här. Väl ut upp till Elisabeth Olsen. Gå och blockar det från Trottiästnä. Elisabeth Olsen. Barbara Paulsen tycker mot det. Så är det Anna Hansen. Det är hon som ska utgöra bort av här fyra. Drottelötna, tisdag. Välsny här av Eiri. Och så ändrar vi att KF tecker att stiga träd. Här har vi. Det finns ju vintersäkten här. 15. Nuttio är där nu åtta. Och så vill vi om timeout. Oh,
det vekt och det vill inte panika och du var blev hysterisk och så det är det hjälper och kan inte kom andra det är bild och fast väl och fast väl det som inte går vart det vi blev inte gå vart av att få in av essa kom det inte kom upp det kom andra där Femtan, Nuccio til KF og Jørgensette. Drottur i rata 1-0 i setto. Vunnet første sette 25-21. Ida Soli Poulsen og Serva for KF. Og Serva. Vi har som fyrir ut. 16, Nuccio til KF. Soli Poulsen, ena fra tredd. Och han har mått kan kicka här och förut. Seichan nutcho till KF. Här tackar Axti Fidre och Anna efter lötena. Väl av ett lansfär efter. Solly Paulsen server. Som går server från henne. Och här som för Eisny ut. Det här var Ölja Torfors. Vi har tagit mot och server honom från Solly i lötena. Good shifting on Drottulin on Helga Nordendal som in ut för Betty A. Elling scored. So, first and främst snurrar sig om att få en gå av måltök och här nu tja Drottu om det skulle svära att vi har sett någon. Det här kommer där. Det här är öliga drickvar. Så det är Paulsen ser var. Och Attor, här var den stora trådläggaren av serven i China. Här ser det vad spalt det är av Barbara Paulsen som förhandlar bulten i rum. Helt Nordendal, Ramadan, og hatt det her. Vel, arbeid her, ja, og drottet, Struja Struja som Bøltmon, og det gjør vi den, gjør vi snurslut, og 28. Så det Kristianna Morrison i Serbar, og han tar Bøltmon, slår og mittla, og fikser Serbarn kjønne, til verre fullkomlige. Møjjan, 28 til KF. Torun Johansson server. Anna Hansen. Och väl vart fyra här. Anna Iskirskjur är stått fyra här. Helga Vartendal. Maria Matras från Fred Vänsson. Richard Elisabeth Olsen. Och goda blocker här från Drotte. Anna Hansen och Johan Johansson. Här uppe i högra kanter kommer väl upp och stannar fyra. Etlvon Nöjtjan. Anna Hansen server för Drott. Då server. Och Drott tar tillbaka stiga träd. Kalv Nöjtjan. Kom an till Tigger, far i fäta oss och bulten nu, okej? Och så färrar vi, det är viktigt att stänga dammen här, det är inte att släppa narren nu. Öjla viktigt. En bötter sen, en bötter sen. Kom, när vi åter går upp nu, vi har super och allop framme. Och så är det vi tänds att göra kommer in till allopet, okej? Vi är all in och vi står i köknån. Kom så! Ja, grej på från KF Vänjören och Ragnar i Heraldstova. 12 nöjtjan. KF 8 vid tjejstyrion här i Jörnsetten. Det kan vara Drottor som är 8, 1 och 17. Ramma Damslärer. Barbara Paulsen som väl ligger för andra balten upp. Elisabeth Olsen. Valtis Motjöksson och Morrison. Anna Hansen stannar i rum. Iris Kirski har varit här. Tid Elisabeth Olsen. Och att han utstannade en domsläge, men det har vi inte dömt. Mikael Nordendal. Och i golvet. 13 Nöjtjan. Och
hovedstommer skal se våre av Lyskiparen fra KIF. Og jeg halte kanskje til at venjeren fra KIF rekner her, altså vi jo at måten er løs og nekk, vil jeg ha at dommeren dømmer for to på sned, og så får jeg vite om hvis Lyskiparen at det skal være ikke. Sett han ikke. Her kommer Ranvada. Og stærne galve om vi splatsen 2-13 til KIF. Det är alltid det här bruk för att vi att drottor är en fyrvost. Det här kommer att spekla ett av sina tror jag sett. Det här finns ju en tvärare här så då att jag ska halta att KF-spelare kommer att bli nervösar. Men att han ger dem så att det är en av läst och hela tjej steg 2013. Hälsa minst sen kommer över blocka men tack och bra en av tjärt Helga Mörtendal. Slär väl. Så är det här. Om det här är ju få hända i rum. Det är borde där. Maria Matrasfäran. Johan Johansson, välkommen ner här av Elisabeth Olsen. Ramadan, för han tar nu rum i en fingersläge. Over the butter här. Anna Hansen, Atalia. Atalia där nere i gulden och sopan av bulten upp. Det är så. Elsan Nilsen, slär väl. Och fantastiska väl. Arpaterar Drottor och Linon. Och så får han ta ut i rum. Det är alltid där ute uppe på borg här. Först Elisabeth Olsen. Sträcktes ju i fotbollland och sa i körlek för spelare med tvejve men väl arbetat och syndspettlade så finkade han i rum. Det var en tryckför och spännande bulter. Det är inte valt att han var till en av lötiga träd. Men till Drottor som teket där. Fyrstan Tjoe går serva här från Johan Johansson. Det här som bulten är ganska oavfärd ut men Drottorspelare och Drottorspelare som strujas väl där. Ett gå och flåbulter. Så knallar hon till. Eiri Hansson. Vi kan se att domar nu. Halta sig att stiga för Evertin Drott. Jag är hoa halta att här som bulten får av backlinna. Men här är det då. Fär domar här tar sig att det är något bättre än det. Ramadam här. Och så är det bara fyra stiga bonde. 16-20. Lär dem sig att om Drottor ska vara klar att svära efter det. Johan Johansson. Hansen förut, Hansen förut. Så är KF att ta vi 5. 21-16. Iris Kirske för om man efter Bastman. Så för hon att serva. Då serva för henne. Helga Nordendal. Det blockar och han förut, han förut. Seichan 21. Og så er det just Helga Nordendal og skal serva, og hun hever i første sette, og eisene i fyrrefinalen skurres til å ha lagt øyne trøst av KF i søgn og servon. Jeg tror ikke hun kan gjøre det nå. Det ser ikke med der ut. Solle Poulsen, hever plassa mig inne, og hun slår an i gulvet. Er det ikke fyrre her, så er avgjør hun bøttene her. 22-16 til KF. Ranva Dam att serva för KF. Och han släckte att han nätt någon för Tekran till Oha. Ena för träd. Ja. Där är det KF och just Nashkare. Och det här Nashkast nu att Jauna i setton tar rätt för Mola 1 i setton. Drottor vann första setton. 25-21 men nu är 23-21 KF. Ranva Dam att serva. Soldier Henriksen. Atter för Elisabeth Olsen. En laser lovstrys för Karin Bolten. Men hesa för Gonta Switche. Switche Eisten. Marie Matras sänder ut ju i Lysinga Vetschner ut. Så spelar som vilja då. Men Drottor tar rätta stiga. Elsa Nilsen. Hon servar. Oj, ja väl. Och här kommer service från henne. Nöjtjan 3-2. Nöjtjan 3-2. Det är en öjlig god server. Ganska alltid är rätt för en tandfinal. Jag säger till tandstärskaste serveren av Vattelmån. Nummer 6, Drottor. Solle Poulsen. Slär väl, men väl bolltidkör av Helge Nordendal. Så två spelare från Kotler och Drottor, men kommer för Drottor. Och kan så, väl tidkör av Elson Wilson.
Soldier Henriksen igjen backersleg så kan Trotter röna få sig sett på där. Det blir Soldier i slära av utplatsen och ut. 42 i chan till KF. Fem sett på där. Utskiftning av Trotter Linon. Skiftar hevera Petter Hansen som vinner ut för Kristi Stjärna Morrison. Nummer 6. Eidi Hansen och serva för KF. Som nu råttar 42 Nujtja. Soldier Henriksen och Inete. Och Inete så jaulägger 1-1. KF vinner andra sättet. 5-20 och Nujtja. Och här har vi här vid Sverrapper. Spännande, underhållande finalen för det har haft här till Eisne. Den stora part ser av välspalt. Så för det var klart att börja. Tredje setet är alltså 1-1. Trotter vann första setet 25-21. KF vann andra setet 25-19. Det var Trotter vi ska börja till. Det här blir Petra Hansen i servinen. I diskurska slärhandan. Elsa Wilson. Elisabeth Olsen. Anna Hansen kommer ner. Fantastisk i måte. God rom til Elisabeth Olsen.
Elsa Wilson, Rassen for Rot, 1-0 til KF. Gurun Johansson, Sarah for KF. Og i nette. 1-1. Så blir det Anna Hansen. Eisen i nette. Så nå vant man sånn at han skal just hæsa spilleren der. Til servfeil av hæsa slænen. Lianne ser for olja trykker i servene. Men nu stender jeg snakker på spill. 2-1 til KF. Så det er Elisabeth Olsen. Elsa Wilson kommer her. Det er alt slige. 2-2. Johan Johansson, Sten Klara Servan. Och tro på det här, KF får han i rum, men han får ju längt. 3-2 till drott. Johan Johansson, ena för att säga, gå och serva. Gurun Johansson, lite upp till Eiri. Får han ändå i rum, ja, där är Maria Matrasi för han i rum. Och så, jag syns att Michelin Gehr, ja. Trotter holdene og få der andre rom i spil til Gjellar her i fullstendig kaos her i løtene, men Balteren lever en. Stottla sier at det er fri av sfyr gjennom. Og så her kommer Elsa. Vi har en god og smasje, og øker om lastene til Trotter til 4-2. Johan Johansen er servatter. Jeg vil serva vel. Gjør veisen nå. Damadam, blocka. Maria Matras kvarad i rum och ta enda vi att då vinner stiget för KF. Det är spännande så mycket perfekt i rum att att vi trots att spelare stannar hit och gott om Andrew White för skall. För rätt så långt står man 3-4 i det kyrka serva nu för KF. Tidje mot her av Barbara Paulsen. Elsa Wilson slår han da, og han får ut 4-4. Iris Kyrske. Hun serva fra henne, ser jeg å serva fra henne. 5-4 til Kaje. Skirke serva nu. Akkurat lekker hun trus da Trottolie, Elsa Nilsen slår han den. Det var dam hever. Elisabeth Olsen. Slår han var brot. 5-5. Så her til et tredje set som er mest av Loksenek for feilen. Vi har haft serverfeiler. Og vi har haft alltid nekker av bøttene alltid som er slitt ned ut. Der och det där väl helt i inne så det är nästa på spel. Vad kör vi oss då till? Och Jamal Sanelsen. Och Ineta. Och Ineta. Jag ska inte finna någon som går och börjar med fan. Jag kan trea sätta. Kan du den köra drotte? Jan Madam, Aserva. Solti Henriksen sent hand on the room. Solli Paulsen, vi blokka. Nå får vi spill for Drotte. Og så fiksla domarne om at
Jeg vet ikke hva det sier, det var litt feil eller uvidsak eller hva det var, men KF-spillene vil jeg være ved, det var Drotter som gjør det samme, men lykke mye, dømt i dødt, da var det 6-6. Ser dere hva ser vi her fra Hans Nilsen, Maria Matras, sendt hatt noen rom, og så er det om med at det er et fjerde et samme balte, men det er nest, Anna Hansen slår hantan, det er alltid små til Eri Hansen, sendt han romakker, det er ikke med Anna. Drott by KF teker stiget. Bolten holder jo stien utenfor antennene. Skje 6. Nå er det Hansen og Serva. Så minst en slæren omvis nedkanten. Soli. Og i blotjen og ut. 8-6 til KF. Eri Hansen, konserva, ser det konserva. Så hjem til hun stelter. Vekt merker Støylia, Atali og server. Hun til Eri som server, hun server her som børstander. At her er massiv inn i blinken, og så kommer det etter tolje etter seg. Så vi må bare ikke skjøte her. Så väljer det kvar det som är en autöko. Alltså om det är helgat att du älskar. Det skulle vara klart att jag ska sjöta. Kan vi inte ha just några borta fejler nu? Det är ju snäget. Men stad är ju bo att spela med Joe och Iveskott. Allt annat är inte gott för jag får. Vad säger du med aggressivitet? Ja. Ja, det är ganska Lugan efter Sadalia som det taktiska som ska gå plås i hennes Lugan Liste. Allt ständer på spel i det. Näck för avskådare som gör det. Där är de alltid högt och kallt. Det var stå inne från Benjamin till Rotte. Vi kör med mycket tjejvar från Eri Hansen men hesa för och läckt. Tve stiamoner, tjej nuttio. Soldier Henriksen stannar klar i Vottenholm. Elisabeth Olsen, som er all opp, men er snitt god blokker her fra Trotte. Ramadan. Så er det Trotter, Anna Hansen. Vælslige, et sti av måned nå, 8-0. Soldier Henriksen. Hoa för ut men hon är nog gott att täcka. Hon kanske inte kan sysslöta. Missa på råd som en god släge. Sula väl arbetar till en av trattorspelare. Hon får fäta honom. Börjar med ner. Det blir Ramadan. Tre säljer ny valnet genom. Anna Hansen släger. Och nu kör det. Mucho, mucho. Ætta ætti sett hún, nuttjum nuttjum í tríja setti, Soldier Henriksen server. Soldier Poulsen kemur hér, og kan få það fætrast nýr, það vant í rast að legera, Anna Hansen, ja. Elisabeth Olsen slær, og í blotjum, og út, tuttjum nuttjum. Solveig Poulsen. Svam Hansen. Elisabeth Olsen. Anna Hansen slår hentan. Elisabeth Olsen en god smash med en god måltukker fra Barbara Poulsen. Lypryggen kjører drottet. Anna Hansen. Hansen for ut. 11-0 til KF. Soley, hur är jag vid serverna? Soley, Mörsk, Poulsen. Och serva för henne. Elsa Nilsen sänder om.
Elisabeth Olsen. Nick Kostrup now, now so nice there, so that passes us to China. That's the moment, touch your effort. Peter Hansen, say right. Elisabeth Olsen here. Lars Lie, nice to have you. Og så da Kloy Sarskrupp I meten om det fyrer på straffer. Den var dam. Richard Anna Hansen. Anna slår en stund om I rom. Og slår en seger av vel. Og slår en seger av vel. Framgjord. Vel tekniskt avgreit av Anna Hansen tja og drottet. Jaunar til 11-11. Og han har lest etter skreft. Det blir et service fra Peter Hansen. Han lender av backlinjene. Nå det drott og smør 8. 12-11 her I 3. setter. 1-1 setter. Åh, flott spalt her. Ja, og hever noen tja. KF. Det som eier og nakker noen, det vi tjenestene av at her et tømt løtje tja. Drottet og vil ha sendt Anna Bøtten når man I hoppene, 12-12. Og Bolin Johansen server. Og I nede. Annars trykker serveret tja KIF, men det Erifer. Og I tredje setet at hun sender Bøtten I nede. 13-12 til Drott. Og jeg halte at jeg mestes av flere spillere nere Kvossenek stender opp å spille det. Anna Hansen. Lastly, Elisabeth Olsen, nice and well teacher Moulton. So can KF run after. Oh, hard for it, Samma Bostier, and to end of the oncom. First and 12, Peel, Drott. I'll tell her after, okay? Okay? Point new. Barbara håller här Astrid och Janne tog en boll och det blir blå blockar här på en. Pröva nu att loppa I fyra ägstnö. Hick ett år för att han stannade och Arne kom upp och slåa. Hick lycka! Bär lycka! Kvar är hon ögon? Alltså backlinjen där ligger hon under. Kvar ska det göra, okej? Okay? Och tåsen nu samman! Kom ni kan sjön! Kom tåsa, tåsa! Fjörsson höll till drott. Anna Hansen ska serva. Helga Nordendal. Här blocka. Båda färdas ner. Ja, yeah, väl käppa av Anna Hansen. Så KF. Ramadam. Får inte ägdes handa botten. Det är Anna Hansen. Elisabeth Olsen. Elisabeth Olsen att förhandla nu om. Och Jeroen Ekvall, och Jeroen Ekvall. 15-12 till drott. Anna Hansen att serva. Då serva. Alltid smått, ja, Marina Trastasna, Ramadam till mer. Det som första rummet där, och Iris Kuska går in och där till det här. Det är inte okej, ja. Det är ju golvet. Så är Ramadam. Och här som rättnas där, 13-15. Elisabeth Olsen serverar för KIF. Anna Hansen kommer ner. Går tillbaka under botten. Tar vi Iris Kuske, men nej, jag får inte störst honom. 16-13 till drott.
Johan Johannesson till det här säger va. Väl sli här av Eddie Hansen, ser Tom Öche. Fjörstan 16, trottar åt av Tveimån, Iris Kyrske för att serva för KF. Så här mycket attromånen, 15-16. Iris Kyrske server. Och en god server. Och ja, vi har spart här av Helge Nordendal. Och KF, Solle, slår väl, attor. Är det raskare vi har dratt till hållandet här? Är det öliga tryck för, men Hesa förrättnas lite. Solley, Stenter 4. 16-16. Sera spännande finala. 1-1 i setton. 16-16 och i trea setet. Iris Kyrske gärna för träd. Det var fin seger för henne, Hesa för... Vi minner fyra, men så är full på med misskylling i Richard Amorejo. Här är det då... Sex spelare som kom tägarna på öppet, men alla väljer att lavera. Drottor, drottor, drottor. Seychan, 16. Helga Nordendal, server. Så drottor. Elsa Nissen, slär vi all. Seychan, 16. Helga Nordendal, server. Och serva, inte på Ramadan. Och här, där, Suja styr. Han har bara fått där i rum. Så drottor. Elsa Nilsen. Gastlige, Astrid Maltrycher. Drottor till Gastlige Träd. Nujtjan 16. Samuelsen. Eri Hansen. Adra Paulsen tycker mot dem. Atter Elsa som är. Trotter bygger upp. Asen blir ut. Face the moon, say John Lee John. So KF Ramadan. Vi har spalt her av Eri Hansen. Et stia måned, og et kjennom utkjennom. Ramad Amserver. Trotter kan være nærfettet. Står på et fisk for i rum. Ramadan kommer vid en backarsläge. Elsa Nilsen. Och då blockar från KF som jaunar till Nujtjan Nujtjan. Så det är Ramadan vi ska serva.
Nilsson Nilsson slår väl 2-0 till trots. Richard Mann. Störst reservare av Jason Dreyer. En sannolik svensk servare för ett trott. KF lyckas vi att vinna andra bulten här. Välslige, men här är det bara i harsht här, trottor. Solle Paulsen slår en längt ut. 21-0 till trott. Elsa Nilsson servar. Johanna Hansen. Ramadan. Vakter. Elsa Nilsson servar. Henriksen slår ner golvet. 2-0 till trott. Det är det tredje setet. 8-1 till setton. Utskiftning av Drottur Halvene, Nutjan Hevara in. Heidi Jakobsen in för Gordon Paulsen. Där är Gordon Johansson i drott. Elsa Nilsson servar. Heidi Hansen. Anna Hansen kommer in. Och flottspart. 3-2-0 till trott. Och så blir ju KF en timeout. Roll the spell nu, okej? Låt han inte serva upp en nyer. Koncentrera upp en nu och makra med åtökar, okej? Det är det. Alla blir kvar punt. Får jag nu med åtökarna upp här bara. Så får Sola ju spel. Och får kanten med här ute. Okej? Och han till hötte kast och han till avtalen. Three to nine chance to draw. Elsa Nilsson a serve. Good job here. Jansen. Can draw to for a set but under Elger Hentan. Anna Hansen. Snära. Nu I kalve. Three to nine chance to draw. Rattor Elsa Nilsson, vi ska säga va. Nu kan det bli outgörs från Drottor Dekar enda bulten. Eri Hansen, har en block över. Och jag kommer in Rattor. Ramadam. Och så Anna Hansen. Rattor är där Ramadam. Anna Hansen snar in down. Tryck för Buster här. Switcha om Trotter kan komma vid åkna ner. Anna Hansen. Slär harst. Väl till mot Marie Matras. Eddie Hansen. Slär harst. Från åtöka. Efter Anna Hansen. Och hälsa för Outer runda. 25-19 till Drott. Som nu är 8-2-1. Och i setton. We'll be right back.
Så för att börja trea sätta, nej fjärde sätta för Lotto. Drottor av 8-2-1. Vi sätter hon. Jag vann första sätta 25-19. Nej, jag vann första sätta 25-21. Så gärna vann KF 25-19. Och så vann Drottor 25-19. Där är då KF. Vi ska börja fjärde sätta. Där är då hevaren Heidi Jakobsen. Anna Hansen här. Och Anna skulle lära färgen när färgen gjort. Men det går så bra in att det är. Lian och transferen i rum. Anna Hansen. Och där tror jag. 1-0 till trott. Petra Hansen. Sen är klara servan. Så nu Elisabeth Olsen. Välslige 1-1. Så är det nummer 20. Elisabeth Olsen ska serva fyren. Kajer. Vi nätter. Fyra misstök. 2-1 till drott. Nu är det Anna Hansen. Hansen missar släran. Det är alltid som åter i Marie Matras. Drott regnar för träd. Det är så för Helga Nordendal. Sten i golvet, tror jag till drott. 8-2-1 i setton. 8-3-1 i fjärde setet som kan bliva det sista om drott och teket den. Och han fyller nöte från Anna Hansen. Så är det Iris Kyrke. Jensen Lissen vid blocka. Men jag känner Anna Hansen klar att han fyrer. Hantan Hevinchen kicks här. Bösten för Rot. Janläger 3-3. Iris Kyrke vid serverna. Sen. Fram och dam. Bakgrunden tar fjärden av oss ner. Elsa slår den väl. Så vet inte om det får fjärden av oss ner. Det är vi ganska akkurat. Jo, han hälsar inne. Elsa Nilsen. Slår den i golvet. 4-3 till trott. KF här. Så är det Drottor
Och handa botten tekur KF. Ramat Amservar. Står han 4-4. Han var här och han snyter sig upp om och trodde att bulten kom. Och kom ner. Han... Hej då, att detta ni är drottet hållet. Jag vet inte hur så att jag... Och så har han nöjt ut. Och så räknar snärar han hinvägen. Och detta så spärklar ni vad drottet hållet. Kaj är fata 5-4. Helga Nordendal. Blocka. Soldier Henriksen ska hända nu igen. Fortsum här, kan vi Elisabeth Olsen. Det är harsht och väl. 6-4 till KF. Så där Dan Vadam. Hansen, Lasnia, Elisabeth Olsen tycker man på. Vi vill se här vad till Heidi Hansen, Lasnia Bakten för Real Hotel. Fem sex, Helga Nordendal och Sarah. Hansen för Jult, tjej fem till Kajer. Det är A.D. Hansen. Och mottuggan kicksar här. 8-5 till KF. A.D. Hansen klarar att reserva. Så slår det slår väl. Det ser domaren. Vad tror du att från dubbel till KF? Eriansen. Nu 25 står han till KF nu. Så en gång ser vi från dem. Jag kan trusta han trott. Så nu Elisabeth Olsen. Och där fortsätter han om. 25 till KF med flickvand i lötena. Trotter blir om timeout. Ja, det här var slidigt. Det är rätt och stöjande. Så Mark Mellans var med och drottning till Ingstad. Vi måste bara fortsätta. Rolig här. Ja, okej? Ja. Så är det. Touch of him till KF. Och här svärar Drott och Rattor, Elsa Nilsen. Roman att serva. För nätet. 11-6 till KF. Solej Paulsen.
Samuelsen. Det är Hansen Stantan, rakt och färdigt i maten, som Elsa. Elisabeth Olsen. Det är Alger hämtar botten. Teker i handen. Och en drottorspelare här. 12-6 till KF. Här kan det rätta sättet så vi är det så dramatiskt som det kan bli. Vad det så. Ända vi ut genom 15 sättet. Men Alger Alger sen. Så det är Paulsen server. Måltekna skita inte löpna tja drotte. Elisabeth Olsen kommer här. Och nu Alger då. Alger andra botten. 13-6 till KF. 2-1 till Settlund till Drott. Men här är det KF som råttar. 13-6 till fjärde sätt. I utköpning går Drott och Linnon utför Elsa Nilsen. In kommer Betty A. Ellingsgård. Solveig Poulsen. Helga Mördendal sender handen i rom og fer hjelp fra nedkanten om så detter han i gulvet. Drottor Sverre Rattor, 21-13. Og da tar Tjue Feiler med 6-13. Vi må sikre meg at han fikk ikke vi, gjør akkur tekniske feiler som hendte her, men det er rett og slett hendte til at Stie får i rom til til KIF, til 14-16 til KIF nå, og så er det rent her, time out. Fyrstan 6 till KF. Solveig Poulsen server. Anna Hansen. Elisabeth Olsen vill blocka, men han lever ännu. Anna Hansen. Stär väl. Snäll mot dig, kör han mot ham. Ja, den har bottnat rum och troligen var kämpa av KF. Som blir ut. Tjej Fjörstad. Soldier Henriksen som den klarar serva. Richard Hansen. Väl stige, väl teacher mot oss nu. Anna Hansen, ena för treat. 8-4. Där vi rattar Soldier Henriksen ska serva. Det blir Elisabeth Olsen. Där är väl, men i halvtiden för rot. Där ger han. 9-4. Till att fyrta om hemmen kan inte lyckas så tatt så pjövs man inte att slå åt det rot. Man kan lappa där eller man kan täcka synd i oss län. Okej? Kom nu tjänster. Vi tar med och tugga här nu. Vi tar med alla visst och alla upp, okej? Iris är till mig. Spannen är öppen. Fyraren är öppen. Kom nu! Oh!
Nuccio Fjørstan. Trottur Reserva. Karjef. Betty Ace land on the run. Vaslije. Og Trottur fikk estiga tjæt. Så bara fyra måneder. Nuccio Fjørstan. Soldier Henriksen. Kai FD gratis det her. 15 toucher. Serva här från Heidi Jakobsen. Elisabeth Olsen. Välkomna ner här och Betty är en skort från den bästa frater. Och så är det nice ni häppen tar ju hon. Släran standande omvis. Nedkanten och golvet trottar via svär efter det och i fjärde sättet. 11-15. Trots att 2 är till setten. Och Asa Bulten vill tydligen sent. Och helst är det tydligt. Maria Matras Eva står ju man för att Nicho och Sysslöt och finner den där. Att han färger Nicho som har en tägan. Trus till Amone 12-15. Så vi att säga vad är. Och han först driver trots att hållna för det är Augustan. Och här är det pingpong här. KF. Elisabeth Olsen, off, hattliga välkomna i det här, Barbara Poulsen, för andra bötterna spelatter. Flott. Anna Hansen. För till Gräntan. Ramad Amfist. Och så är det Heidi Jakobsen i Fredrikrum. Och här är tvajt att han ser Rötlund. Anna Hansen. Och han tänker att stiga 3-4 drå. 13-15. Och så är det timeout. KF. Anna blev vi att slåa diagonal. Kom in vid oss i blotchenen, okej? Och så måste du ställa dig om man är vid så stära linjerna. Men kom in vid blotchenen nu. Och spela vi att slåa för bojtikon, okej? Tycker, ta i tärn och slåa backspike och ta detta nedkanten. Mian, vart upp vid nätet. Och för upp och täcka. Okej? Mian, för upp och täcka bultarna här framme. Kom nu. En bult, slappa ner av. En bult så färre vi, kom. Tretton, femton, Petra Hansen, Sarah Fridrott. Ramadam, Edlavarda Maria Matras, sent han under rum. Anna Hansen, hesa för blocken där man ska vara i Tjakajev. Och så är Bruxla, och det är ett dobbelslä. Ubiar Kajev, halvande. Det är bara ett steg av månen, trivall i alla Estland. Tjakajev är minkad ner i ett steg. Tystavera, näka av fjolten nu av Reja Linnon. Och åter servar Petra Hansen. Och åter hade troppläggare. Så Jan lägger 15-15. 15-15. Och nu är det att Eli och Marois i Bultsnån. Så för att stävjes ner vant i en. KF Geno Shifting. Tortus Sigurbjörnsdötter. Kemin för Ramadan. Rotter och åta. 2-1 ur setton. Vinnare det heter är det färgmästare för första fyr sedan 2006. Peter Hansen. Han har lärt affärer av sig domaren. Han gjorde 16-15 KF.
Elisabeth Olsen och servar nu. Och servar. Helga Mortendal. Så vi har varit till Tordes Sigurdsdotter. Rybrick slår för ett dubbelsläge. KF tar stiga trä. Det är nu 8 vid Tvajmon. Sejan 15. Efter Elisabeth Olsen är. Efter en god serv. Vad är snitt? Och fyrst i rum. Åh, så kicksar det här. Iris Kirske. Antan ska han börja avgöra. Nu står upp till land. Axtia Mone, 16 Sejan. Anna Hansen servar för idrott. Helga Mördendal. Och Janer till Sejan, Sejan. Urskiftning, inkommer nummer 18, Elsa Samuelsen, utför Iris Kirske. Anna Hansen och Seva. Och Seva, vi går mat först för Betty A. Ellensgårds lärhantan, locker ner här. Eli Hansen. Stärväl! Läcker KF fata. Ajan Sejan. Där är du. Elsa Samuelsen och Iska Serva. Fyra KF. Betty A, Ellen Skort. Spänna galva, Jaunar, Lachan, Lachan. Johan Johannesson har servat för drott. Solveig Paulsen, Färsie Elgersantan. Pushar mig här till Helga Mördendal. Och måltugan ner i kär. Så drott och råta, Lachan, Lachan. Drottor skifter hevara. Gurun Johansson kommer in för Heidi Jakobsen. Så är första sätt igång. Servan för nätet, Jan Lägger, Nöjtjan, Nöjtjan. Tordes Sigurdsson stöter servar. Och servar. Ja så. Anna Hansen förhandlar i rum. Solveig Paulsen. Barbara Paulsen färdigt emot det. Betty A. Elderskort här. Hansen för ut, Hansen för ut. 2-0 till Drott. 5 steg från färgmästaren och ner den västna. Utskiftning efter AKF Linnon. Lisa Niklasen in för Eri Hansen. Så det är Helga Mortendal från Serva. Serva för henne. Gunnar Johansson till Tartus Sigurdsdotter. Han fyrir nöte. Han fyrir nöte. 21-0 till Drott. Terran Arskast. Färgmästare 1-0.
Atter utskifting, vekk fra utskifting er han KF-linn og løtene Ramadamen for det tørre Sigurdsnetter. Helga Nordendal og Serva. Lisa Niklasen verandan i rom. Det får ikke slä av bøttene i løtene. Enda for å slä av Betty Redenskorp, han finner nøter. Et sti av måned. 20-21. Trotter og 8 av i 1. Så ser vi Lisa Niklasen. Anna Hansen. Elisabeth Olsen. Kjim Trotter. Anna. Och fått en fjärde spel. Nej, det ger det inte. 22-22 till Drott. Trotter skifter ut. Jag sänder Elso Nilsen in för Betje Ellensgård. Det är en krut stärska servare. Det skundas här att få henne in. Till Väla Silja. Hon är näckva bättre vid servarna. Det är tröst av KF utan nästa. Så där kan sitta här. Gå Sarah Freine. Det ska gå mot igen för Elisabeth Olsen som kommer här. Vi blockar och förbattar in ett låt. Han får ut. Otroliga spännande här. Och i fjärde sättet. Ett styr av månen. 22-21 till drott som är 8. 2-1-17. Vinnar där. Ett sätt är där färgmästare. Vinner KF. Det här ska det här vara ett femte sätt. Soleil Paulsen. Og vi fister i rom. Det blir ikke avgjørder, rett for ikke en, Lukasso. Anna Hansen. Elisabeth Olsen, Trottor. Her er flere for etter samme bølte, men der er han her. Anna Hansen slår i rom. Goen Johansson fra Fætranum, hvor kommer her. Ramva Dam, her er Sintra Panicu i banen. Du er her og Isabuch nå. Goren Johansson till Elisabeth Olsen och han slår väl men är stött fullt väl till mot av Anna Hansen och dras till honom kvar bort runt nät och han för ut till Jan Liker 22-22. Soleil Paulsen och man ser vad för KF. Serva. Serra går serva. KF 8, 22-22. Så är det här. Om det här att vinna sig för köttbottar nu. Ett la om drottor för Radiana. Soleil Paulsen. Dribbla negra färger. Kämmer så vid servande. Efter en goals härma från henne. Anna Hansen här. Slär väl. Fäll finka här av Elisabeth Olsen. Hon är vid rösk av en ny golden. Hon finka läggar bort där. Trottor henne för trädet här. Anna Hansen. Plockar henne fyra. Så kommer där Atter. Och Atter finnar där Anno här. Till vänstra kanten. Goran Johansson till Elisabeth Olsen. Så kommer Trottor. Anna Hansen. Välslige. Ja där till 3-2-3-2. Så är det här, om det ska bli ett setbult där, eller om det ska bli ett setbult, eller matchbult. Soldier Henriksen servar nu. Goran Johansson. Åh, den är inte lika väl. Set och matchbult där, eller matchbult då, om färgmästare heter till Drott nu. KF, GNU, Kjöften Garden, Inchimor, Eddie Hansen, utför Lisa Niklasen. 24-23 till Drott. Trottor kan bli av färgmästare för det första fjärs i 2006. Om där vinner hämtan bulten. Soldier Henriksen ska serva fyra drott. Och för övrigt till Rajar nu. Vi är där nu och Trottor teker färgmästare här till Lennon Sucha. Goran Johansson är var.
Her kommer Elisabeth Olsen. We're blocked out. Han lever den. Kjemmer i rett og drottrollene. Anna Hansen. Slær han. Og han fører ut. Trottor er førre mestere 2016. Og stor frøye av Øtlund spiller noen. Og Øtlund avskår noen som er kommet til enda dysten. Fyre første fyr siden 2006. Trottor førre mestere. Han var vi åttallig i landskapen i 8 år. Og vi kan bare si at Iver reser på FN-finalen, som må si at det er ruttelig oppe på året. Vunnet fyrre finalen. 3-0. Nå vinner det 3-1 av KUF. Vi får om man har bøttelen at få en kan samrøver.